Skulle du vilja betta eller ha lite gratis coins att betta med? Gå in på ciscoworld.com och sen tryck på free coins och skriv in koden Falken. Länk finns även i beskrivningen. Okej, jag drar mitt input lite snabbt. Vänta. Okej, känns som anstör som Falk. Vad ni ser idag? Ni ser lite CS som ni kanske ser, men vi kör lite competitive idag. Och idag har jag med mig Tor och Gibban, ni kan väl säga hej. Hej. Gibban dissa såklart. Hej. Ja, i alla fall. Ja, vi kör. Let's go. Alltså, ja. Och bench. Alltså, pistolrunderna för mig, det här... Ja, det går typ bara bra på USB. Ja, det är fan sant. Ibland går det bara med glocken, men det är 1%. Ja. Nu vill alla kills, kolla här. Bra. Och just det, för jag ska kolla, jag har faktiskt steamranket från Lem, från Supreme. Jag har gjort det kanske, alltså jag är helt ärlig, 4 gånger den här veckan. Alltså jag är helt ärlig. Det är så jävla jobbigt alltså. Man steamranket på en förlust, det är så jävla... Ja, jag kommer så kanske bli ärlig, för jag har losing streak. Men det kommer aldrig hända. Jag ska hoppa ut. Vänta, jag flashar. Akta, jag lägger flash. Sätt den en gång. Ett. Kör. Jag är ända uppe, jag får inget. Djungel, boys. Du vet, dirr. Alltså, ja, du vet. Ja. Gör det fort. Hold connector. En är på. Minst en på. Jag dödar den dock, så vi borde gå. Vänta, tyst. We should be going. Är de här, alltså, för damp. Tyst. Det är faktiskt alltså, det lär ju bara vara en eller två. Alltså, gå bara för. Bra. Ej. Vet du hur låg du var? Ha? Very good hand, ser jag. Låg. Jävlar, vilken one way. One way. Tuesday, I wanna fan, vart? Window, peak. Not peak, what are you doing? Tyst. Han ljunger, och ser du. Vänta, var det någon som späckade mig innan? Hur dog han inte? Alltså, jag vet inte. Skitsamma. Alla har echo, förutom min kille på B. Han köper. Ja. Och de hade echo så ja. Nej, de var enade uppe. En uppe. Åh, oh, uppe. Vad du menar uppe? Det var två uppe. Har du öppnat mappen? Nu. Jag 10. Han tänker mig. Ja, men då faller. Håll med Huawei här. Det är bättre att få 18 och så slänger jag faller. En kill. Det blev inte han vit. Men alltså, what? Han är så dum. Åh, herregud. Jag tror jag aldrig har sett en sämre grabb. Jag tror nästan Donald Trump hade klatschat den där. Vad gör de? Bra, Toro. Bra teamwork. Bra, Toro. Yellow it. Sorry. Ja, jag vill att nej, det var jag. Jag vill att skulle. Eller kom ihåg. Men han är connect. Nej, jag skulle kniva han. Men ja. Vad? Det där lät legit en porrfilm som jag typ kollade på i förrgår. Nej. Jag låg. Han är sight. Han är legit sight, jag lovar. Det är en till sight. Nu, Ninja. Jag sa ju det, Toro. You have to trust me, man. Var ingen örfärg.
Vem? Alltså, okej. Okay. Vad? Fan vad bra lirat, boys. Fan vad bra. Klart han får land. Toro, Toro. Jag blir hopp och sen hoppar jag i luften. Nu ska upp det, jag var i kitchen. Nej, gör det. Alltså, jag kan gå mid. Okej, men det är riktigt bra halva. Det står 10-5 och det är en CT-runda, ja. Så vi, eller CT-sida. Så att vi har riktigt bra. Riktigt bra. Vi har vår chans med det bara. Tyst. Håller på annars med scout. Kolla den här flashen. Bra flash, let's go home, baby. Men Nick faller. Bomba. Och man kommer pröva. Åh jävlar, you scared shit, man. Du, så här, jag får lite bröder dig. Snälla, jag får lite bröder dig. Falla så shit. Åh nej. Men alltså, jag orkar inte ens att spela. Can it be 4K by Falcon? Han är stark. Hoppa ner. Fuck! De är 4K. Nej, men den här videon börjar ta mot sitt slut, så att vill ni ha mer såna här videos där jag spelar competitive och liksom bara lallar runt, så glöm tumme upp på like-knappen, så ja, gör ni det helt enkelt, så hade det varit skitnice. Okej, sådär. Hoppas att ni gillar videon, som jag sa, glöm tumme upp och glöm inte prenumerera om ni inte är nya på kanalen, så får ni ha det jättebra, så hörs vi i nästa video. Ha det gött! Peace! Blätt! Gorash B! Idiots.